Varje år ungefär vid den här tiden så utser Apple app of the year. Och Det gör man på olika kategorier, för olika plattformar och olika geografisk indelning. Och Här i Sverige så var det en ganska ointressant app som heter Videolip från Enlight som vann. Och Det är helt enkelt en videoredigeringsapp. Inte speciellt mycket att prata om. Utan vi kan istället prata om den som vann i USA. Calm, som är en mindfulness-app. C-A-L-M, lugn. Mm ligger i tiden. Så här är det, Apple pratar om fyra olika trender. Man pratar om augmented reality appar och spel. Man pratar om realtidsspel där vi alltså spelar mot varandra i realtid. Man pratar om storytelling och läsning som en stor trend. Och sen pratar man om mindfulness och hälsa. Och då är det inte bara den fysiska hälsan utan den, den mentala hälsan. Och Det här är också kul om man tittar på hur hur, vilka appar som har vunnit tidigare år. 2014 så var det elve Det handlade om att vi skulle träna hjärnan, att vi skulle bli effektivare i, i vårt beslutsfattande och hantera skallen på ett bättre sätt. Sen 2015 då var det Periscope, då var det Live. Då var det, ni kommer ihåg Liveboomen i sociala medier 2015 när vi kunde sända live på alla plattformar. 2016 så var det Prisma som, var en, som är en, en app som inte bara låter oss lägga filter på våra bilder utan gör om dem till rena konstverk. En superkreativ och ganska spännande app. Men hej, alltså inte speciellt intressant jämfört med mindfulness och ta hand om hjärnan och sådär. Så Calm är alltså en, en app, man säger att den, det handlar om relax fokus och sleep och det gör man då genom olika stories. De kan vara från 3 till 25 minuter långa. De är bildsatta, filmsatta, det är andningsövningar, det är musiksättning och det är sjukt välproducerat. Det är verkligen jättesnyggt. Jag har pratat en hel del om Headspace tidigare, inte en sak idag men långt tidigare, som också är en app som tar en ganska vetenskaplig approach på det här med mindfulness. så som gör det jättesnyggt och lekfullt och fint och sådär. Men Kalm är verkligen vacker. Man förstår att i tider av, av OST och sådär så vill man ju promota en, en app som utnyttjar hela skärmen på det här fina sättet och så. Det som, det som jag tycker är, är spännande här, det är lite grann att, att det blir så tydligt hur telefonen har blivit en, en mix av arbetsredskap och någonting annat. Hur vi i ena änden använder den för maximal nytta när vi googlar och vi kör våra affärsapplikationer och vi fixar mailen och sådär. Medan vi i andra änden lyssnar på musik och tittar på film och spelar spel och roar oss. Och i tredje änden så har vi träningsapparna för den fysiska kroppen som verkligen har exploderat. Jag menar alla som springer och gör väl det med en app idag. Alla som cyklar och simmar och vad vi nu gör. Så har vi ju telefonen med oss för att hålla koll på våra resultat och hjälpa oss att bli bättre. Och samma sak är det nu då med, med insidan. Med träningsappar för sinnet. Eh, en kategori som formligen exploderar. Och det handlar inte bara om att försöka få oss att fortsätta må bra. Utan det har ju visat sig att appar fungerar alldeles utmärkt om vi har drabbats av någon form av psykisk ohälsa. Om vi behöver lite hjälp av KBT till exempel så är det många användare som känner att telefonen hjälper nästan bättre än vad terapeuten gör. Och Det här är fantastiskt och någonting som jag känner att vi måste fundera mycket mer på hur det här väver in i vår tid. Och att vi istället för att skjuta bort telefonen och göra en grej av att vi ska koppla ner när vi ska koppla av så funderar vi på hur kan telefonen förstärka den biten också. Där det inte alltid nödvändigtvis behöver handla om effektivitet utan det kan lika mycket handla om att höja kvaliteten. Alltså höja kvaliteten på din sömn, höja kvaliteten på på, på de här tre-minuters-stunderna som du tar för att koppla av och ladda om och, och sådär. Och det behöver vi klura mer på. Det tycker jag vi ska göra. Vår egen mentala attityd och inställning, känslomässiga inställning, emotionella inställning till telefonen och tillåta den att komma nära. Klura lite grann på det idag, på din relation. Jag tror, vi, ja, jag tror det är nyttigt. Och sen så vill jag säga att eh, avsnitt 100 som jag gjorde av En sak idag, där pratade vi om att eh, få in lite feedback och som tack för hjälpen dela ut en iPhone 8. Och nu är det så här, grattis Lennart Guldbrandsson. Fantastiska, underbara Lennart Gullbranson, Som är Kattis ord här, som var en väldigt domare, kära hustrun. Hon sa att Lennart Guldbrandsson är mannen som ger kvalitetsfeedback ett ansikte och så är det verkligen. IPhone, och iPhone 8 Plus är på väg till dig Lennart. Och till alla andra vill jag säga tusen tack också för allt ert engagemang, alla kommentarer, frågor, feedback, eh, tips jag får. Ni är fantastiska. Jag ser verkligen fram emot att göra minst 100 avsnitt till tillsammans med er.